Hello guys. Hej, välkommen tillbaka till en video här på min kanal. Idag blir det en annan kamera, annan utrustning och allting. Jag har förnyat mig lite. Vi har Tiger här, Tigerboy. Och vi är med skolan och vi är i Örebro. Och kollar på Open Art. Så vi tänkte, varför inte liksom göra en liten minivlogg av allt det här. Och jag ska stanna kvar sen i Örebro också efter. Vi startar va? Eller vad säger du? Vi är här nu på någon röd sak. Jag vet inte riktigt vad det är för någonting. Vi kan kolla upp här. Vänta lite här. Nu, det är problem i elektronik. Så där ja. Det är några röda saker här. Vad är det för någonting? Vet du det? Det är båtar. Båtar? Är du säker på att Nej, det är båtar? Nej, det är inte. Det ser ut som det dock. Ja, jo, det gör ju det. Men i alla fall, vi fortsätter här i alla fall. Så vi ses sen. Nu går vi. Vi har Tindra här. Som... Vi har Tiger, där, om vi ska snurra, där har vi Tiger, ja, Tigerboy. Oj, nu. Nej, vänta, men det är nytt, vänta lite, vi måste snurra runt den igen. Nej, sådär, nu. Ja, nu kom klassen där också. Ja, men du ser, jag har ny utrustning, så det tar lite tid att lära sig. Det är första dagen jag filmar med det här, så det går framåt. Men i alla fall, vi ska gå nu, vi... Slottet. Ja, vi är vid slottet. Det är bra att informera här, Tina. Det är uppskattat. Ja, men det är, jag måste informera om vart vi är, för jag vet inte riktigt vart vi ska. Så det Nej. Är ju bättre att ha något att säga. Ja, det är sant. Sant. Nu ska vi till jävla pinnar. Ja, nu har vi Open Art precis här. Vänta nu. Åh, den följer med mig. Just det här. Den utrustningen är så bra. Så vi ska stanna kvar nu och ta kort och grejer. Så, ja, vi får se helt enkelt hur det ser ut på Open Art också. Jag tycker bilden är nice. Hur är det? Det är bra själv då. Jo men tack, det är kanoners. Ja. Hur är det idag? Jävligt bra faktiskt. Lite trött men annars är det helt... Ja då. Det är ju Nora-märken snart, hur känner du för det? Ja, här ser vi, här är läskburkar då. Som står i konst. Detta kallas konst. Kan inte en treåring göra det här lika bra liksom. Tycker jag, men ja, det är så det är. Här har vi Fanny igen. Wow. Och vi har Nathalie. Jag känner, nej skojar. Här har vi Janne. Ja, nu, är du känd nu? Mm. Ja. Nu är jag känd. Okej, ska vi dra en liten round tour här? Ja, jag tycker vi, ja. Follow me around. Ja. Här har vi då läsk och öl och grejer. Ja. Som de har häftat ihop. Ja. Och byggt högt torn. Torn, ja. Fina torn. Ja. Ja, är det bara det du vill säga? Ja, för det finns inget mer att säga. Vi kanske får komma tillbaka då, lite senare. Ja. Vi kommer tillbaka sen. Ja, vi ses. Fanny, vad är det där? Det är någon som sitter och pimplar. Pimplar vadå? Ja, bärs kanske. Men varför har han en resväska med sig? Vem fan pimplar med en resväska? Han har ju handlat på Antarktis. Hej Martin. Men man kan inte handla. Hej. Jo, nu får du ta valet, Elin. Hans flygplan har kraschat. Så då hamnade han där med resväskan. Ja, det är helt seriöst. Ni är fast inte i. Jag pallar inte. Nej, jag undrar också varför han har resväskan. Men ja, det är som det. Det blir vad man gör det till. Vad känner du för den här dagen, Tindra? Ja, den suger rätt så bra hittills. Det är så pass. Jag tänkte säga ring för Titti för att komma. Vem är Titti då? Titti? Det är vår klassförståndare. Hon är väldigt insatt i det här. Hon är ju där. Ja. Fast våran villare är ju mer insatt egentligen. Ja, men hon är ju inte här nu. Nej, det är sant. Gang. Kolla hit då, alla som vill kolla hit. Oj, shit, vänta, den törnar ju. Ja, Dicke som vi hörde med. Oj, hoppsan. Dicke. Jag är så kort, jag såg inte i huvudet. Jag såg i huvudet. Jag böjde mig jävligt glad. Men det här, för jag testade hålla i den. Ja. Jag vet inte, hur fan gör man då? Nej, men nu vet jag inte vart du ska, kompis. Då är vi här i Örebro. Din näsa styr inte framtiden. Ja, men hallå, alltså kompis! Så, okej. Okay. Jag är inte så van med det här, va? Jag är ingen vloggare. Men hur fan ska jag ha då? Ska jag hålla den så här? Så, nu. Okej. Okay. Vi har då med oss massa folk, men det vill inte snurra med mig. Det vill inte snurra med mig. Ja, men det vill inte snurra med mig. Då får du snurra med den där joysticken. Ja, jag gör det. Här har vi Nathalie, tror jag, om hon syns.
Abbo, alltså jag förstår ingenting, Martin. Nej, alltså, jag kan ta över. Ja, tack. Ja. Som ni märkte så gick det inte jättebra för Fanny. Hon är inte jättevald, men hon lär sig. Hon lär sig, hon lär. Här har vi någon mer konst då. Open art. Det är gjort massor med backar och sånt. Vänligen gå inte in i konstverket, så. Ja, det är svårt pass. Nej, det är en massa som har gjort en massa med backar och sånt där. Coolt, coolt, coolt. Vad gör du, Isak? Jag ska sätta på stå. Det är konst. Är det konst? Det här, ja. Okej, nu får ta kort. Janne! Ta kort på mig. Ska jag ta en kort? Ett kort, ja. Det här är alltså ett ställe med massor med stolar. De fick slut på stolar tydligen. De skulle göra så mycket på. Man ser att de började där liksom. Men sen så tog det slut på stolar så det var bara en rund ring. Men ja, det är sånt. Tappa den. Då blir det jobbigt. Ja, vänta. Går det att tappa? Ja, då blir det jättejobbigt. Ska vi sitta kvar här hela dagen? Väldigt skönt då. Ja. Det luktar jävligt gott. Det luktar inte bastu. Fan, skönt. Ja, det börjar gunga skit. Hans. Är det alltså en spelare här under? Ja, det måste det vara. Okej, jag vill gå ut och kolla på utsidan. Och nu går vi ut. Men det känns inte som att det är en massa skräp i. Okej då. Tiger, du har en liten idé. Vad har du för idé, Tiger? Vi ska gå in på SF Bio här och kolla om det finns någon film. Ja, vi kände bara liksom, varför inte gå på en bio liksom? Spontanare. Ja, riktigt spontanare. Så vi har filmstaden här liksom, så... Liksom bara, vi går in och gör vår grej liksom. Nej, det kan ni inte. Va? Det är stängt. Är det stängt? Ja, det är stängt. Det är stängt. Eller på riktigt, är det stängt? Är det stängt? Nu lyser ju rött. Då är det nog stängt. Nu lyser en grann, nu lyser en rött. Okej, så där. Nu har vi fått rast precis. 2 timmar fick vi. Så vi ska väl gå och äta. Nej, men vi ska gå och äta på McDonald's för alla vill. Jag är inte så jättehungrig, men jag ska stanna kvar i Örebro sen. Klassen åker hem, men jag ska stanna kvar och göra ett ärende på stan och sådär. Ni får hänga med, för jag gör en vlogg idag. Det var en jättespontan vlogg idag. Jag tänkte inte vlogga egentligen, men ja, det var som det var liksom. Så nu ska vi gå till McDonald's. Och sen får vi se vad som händer sen. Så häng med. Nu sitter vi på McDonald's här. Äter här. Alltså jag beställde stor, jag fick en liten. Ja, jag stod samma. Och sen vi är inte sponsrade av Donken. Nej, det är inte sponsrat det här. Varsågod, här får du inte hjälp. Och här har vi tjejerna bakom som sitter här och mullar. Sponsrade av Donken. Är ni där? Ni blir. Ja, ska jag bli? Ja. Kanske, får se. Fatta vad nice. De är skämma, Janne. Gratis mat. Ja. Ja. Ja, så nu ska vi sitta här och äta glass och grejer. Så får vi se vad som händer sen. Okej då, vad har vi gjort nu då, Hannes? Ja, vi tänkte ha ett litet glassmaraton här. Vi är lite tjocka. Nej, vi har varit lite nöjda med det här kan man ju säga, så vi köttar på lite till. 10 stycken här nu. Ska vi se hur många vi orkar. Alla ska ta mig. Hoppar inte. Vi är inte sponsrade utav McDonald's återigen. Nej, det här är för våra egna peningar. Eller i alla fall mina pengar. Okej, nu ska vi äta här då. Får vi se hur det går. Okej, ska vi ta, hur många du äter då, Hannes? Jag äter 5 stycken. Du då, Tommy? Jag åt 1. Erasmus? 0. Fan. Janne, hur många du åt? 2. Och du då, Tiger? Och du, Isak? 2 glassar framme. Och jag åt 3 stycken. Ja. Åt 3 stycken. Jag såg ju bara äta 2. Nej, åt 3. Alltså jag har inte min sockerkopp. Ja, hur många åt du då, Lukas? Fan, vad undrar man ska dricka det här? En nolla. Ja. Vänta, får jag äran och slänga det här? Vänta, Anders. Okej, alla flyttar på. Det här är ju bara lite alltså. Det är ganska många stycken. Hej då. Hej då. Fan, vilken värdelös challenge. Hur kändes det, Anders? Ja, det känns jävligt. Är det så? Mätt så in i fan. Ja, jag med. Skoja inte. Så där, nu är vi alltså inne i någon slags art... vad ska man säga? Någon dignad eller någonting. Med massor med olika. Och här är alltså textiler och sånt där. Så, ja, massor med textiler helt enkelt. Så där, nu är jag på... Så. Vi har liksom slutat nu för dagen.
Så man fick snart vad det beror man ville. Så jag ska göra det. Jag ska göra lite här. Jag ska på Clas Olsson. Där man tillbaka saker och slå kompande. Sen åker till min mormor. Passa på henne i Örebro. Och sen ska jag dra hem också. Så jag ska kolla lite där på Clas Olsson. Jag vet inte riktigt på vad egentligen. Men ja, jag ska kolla här. Och sen så ska jag ut. Så då kanske, då kommer de tillbaka. Så vi hörs. Så där, nu har jag varit hos mormor då. Nu ska jag gå till bussen. Och sen blir det hemåt som gäller. Så ja, och jag får hicka också. Alltså, jag hatar hicka. Jag vet inte hur mycket jag hatar hicka egentligen. Men det är som det. Nu så i alla fall, nu så går vi till bussen. Kanoners.